Hej, hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Lairgoplis. Idag är det dags för Warhammer 3 Domination Mode som vi kan se här. Det är på min ena sida som är jag, så har vi Kislev. Och på andra sidan så har vi Kislev. Fast med lite olika hjältar så det är positivt. Oj, oj, nu fick min kamera fnatt här. Jag hoppar tillbaka hit. Tjuff! För här har vi jag med Tsarina Katrin, så det är min hjälte som jag har valt, isprinsessan. Hon kan trolla och dansa och allt annat kul. Jag har några Arbord Kossars här som är, de är lite rustiga, de kan faktiskt både picka stolar och slå. Så det är kul. Och jag, så de står och väntar på kompisar för de känner sig jävligt ensamma. Och sen har jag två Light Warsleds på ena sidan här som åker ner hit för att plocka den här poängen. Och likadant på andra sidan har jag två Warsleds som börjar dansa. Och vi ser ju att, vad har han med sig? Vänta, har han Warsleds kanske? Jajamensan, han har Warsleds, han har Winged Lancers som springer fort som tusan, Light Warsleds, och sen har han faktiskt en Frost Maiden som kan trolla, och sen har han med Boris Orsus. Så det är Great Boris, han kan slåss helt enkelt. Han är anti-large, armor piercing, armored, slaktar saker och ting. Och sen har han några Kossars här som står här redo att skjuta pilbågar. De kan man äta upp om man vill. Och han summonar in då ännu flera av dessa små tomtar. Och vad gör jag på andra sidan? Jag får in en enhet av Streltsy. Jag uppgraderar dem, ser de här lilla pengaikonerna här. Jag vet inte om man ser dem. Jo, bredvid där. Eller pengaikoner. De är lite befordrade. Jag har spenderat en liten slant i när vi skapar armén för att kunna skjuta. Och jag bestämmer mig för att, okej, hur ska vi ta på det här? Jag inser att, ja, men här kanske jag kan snorpa till mig. Här borta inser jag att jag orkar inte ens försöka för han ser jävla mycket skit där. Och jag inser att det här kommer bli en strid om mitten. Och jag vill ha en position som gör att när han rör sig ner så ska det smälla på. Så jag roterar runt med truppen lite till höger och vänster. Vi ser också att jag skickar ut Snow Leopards här för att kunna smyga in. Dels plocka den här, de är snabba som små as här. Vart är de? Eller en snö, de och de. Han, det är en kämpe. Där springer han. Oj, vad fint. Koppity, koppity, koppity. Men 100 speed. De rör sig runt fort. De är armor piercing. De är bonus versus large. Så man ska bråka med. Jag vet inte, Boris. Nu visste inte om de hade large. Men alla de här björnarna, hästarna, Boris som sitter på sin häst. Jag är tämligen säker på att den här kämpen här är en large entity. Jajamensan också, för att häst. Och han rör sig ner med truppen här. Och jag tänker ju, kom du, jag ska skjuta sönder dig. Samtidigt så börjar vi bråka lite här. Han har sina hästar här och jag har mina björnis här som är ute och björnar sig. Och jag vill ha den här punkten för att poäng. Det är bra att ha, även om det inte är upplåst än. Och likadant här borta, så jag tänker, den här kan jag minst få något ohotad. Men det är inte där det händer. Jag bara står här och redo att egentligen rida ner honom. Det är min lilla plan. Och jag är redo här och när han kommer in inom skotthåll här så kommer det börja smälla. Och vi ser här att de är redo och han börjar skjuta. Det vore kul om mina enheter kunde tänka sig att göra detsamma. De tar det som riktiga män här rätt in i nyhet. Mina Streltsy däremot, de marscherar ner ett steg ner och vi ska se, de har alltså yxor som är kanoner så de kan göra lite det ena och det andra. Och där smäller det till. Tack och lov. Äntligen kommer de på att just det, vi kan skjuta också. Det vore en grej. Här kommer magi också. Nu är ett bra tillfälle att gå härifrån. Det kom ingen magi, tack och lov. Ja, där kom han in. Gavrofs, sa det. Men det var inte så illa som man skulle kunna tro, för han missade den. Tänk om den här hade gått rätt genom mina armé, det hade gjort ont. Sen kom jag ner med lite dervishes här. Billigaste kavalleriet man kan tänka sig, men de kan springa rätt in och springa ner hästar, så det är bra. Vi ser också att mina armored costars med, de kliver ner här för att jag vill hitta på någonting. De tog jädra mycket skada. Och nu vänder min hästa, för de vill inte mer. Och under tiden, om jag trycker ta den här poängen, bestämmer för att kanske göra det. Hur går det på andra sidan? Här är det strid. Fast jag har tagit i alla fall. Men det är hans björnar som tuggar mot min kissekatt här. Och min kissekatt river och sliter, men Warbear Riders kommer nog vinna det här till slut. Samtidigt är det så att det här är nere i mitten det smäller. Jag har min Katarina här som försöker göra någonting, har trollat lite. Och jag skjuter på här, Boris kommer lite för nära och han har mycket armor, men de här Streltsys, de har faktiskt armor piercing så att de gör mycket skada. Så jag bestämmer mig för att bara, ja, men jag skjuter på Boris, så länge Boris står där dumt positionerad, då smäller det på här. Och vi ser att det bara öser på hela tiden på honom och jag vill bli av honom. Och hans hästar jagar mig också, samtidigt bestämmer jag för att försöka göra någonting åt andra hållet där. Nu vore det bra om jag red ner med här, för de kan ju faktiskt springa, men däremot har vi björnen där uppe som också härjar på. Och jag har tagit 2 poäng jämfört med hans, en och jag får, nej det har inte alls. Jag har nästan tagit 2. Och här ser vi att min katt kämpar på här, men får spö och blir nerriden. Men däremot rider jag in mina hästar här för att hjälpa efter bästa förmåga. Och nu börjar det trollas här också. Nu gör det ett ont på lite allt möjligt. Framförallt på hans frostmaiden här nu som kom lite för nära. Och Streltsyna öppnar eld. De har redan, kan man säga, gjort en schysst skada. De har klämt in nästan 1000 skador och matchen knappt börjat. Här får du med en boll till. Nu kommer det ont. Men återigen ser jag, jag tror inte jag såg det, jag tror bara ren tur råkar jag rotera. Och vi ser att magin
gör minimal skada, tack och lov. Och nu är ett bra tillfälle, för nu kommer Boris här. Och Boris ska inte få komma och rida in här. Och jag går helt enkelt clinch här. Det här kanske inte är en bra idé. För att Boris är ju anti-large. Han är stor, han är tuff. Katarina är inte klen, men hon spelar ju inte i samma liga som Boris, va? Men samtidigt tänker jag att Boris har en kompis. Så hade en kompis. Boris är... Eller inte det. Katarina har en kompis som kanske kan skjuta nu. Kolla här då. Nu, titta, det regnar. Han har det lite tufft här. Nu är det krig. Och nu vore det bra om Katarina tänkte jag drar. Och det gör hon faktiskt. Så är vi bra. Samtidigt ser vi att mina björnar kommer ner här också och börjar härja. Och jag har tagit en liten ledning här i poäng. För omedelbart skull. Så det är kul. Och jag kämpar på här. Och jag har även några kostars med grave weapons här. Och skälet att jag har tagit med det är för att de har armor piercing. För att om att jag mötte ett lag som har en del armor. Jag tänker det kan vara lämpligt. Och kan Boris dö? Jag bestämmer för att komma in med Katarina igen. Jag vill bråka. Men Boris är tuff som ett as. Det ska gudarna veta. Mycket tuffare än Katarina. Så det är kanske ett misstag. Men det är viktigt för mig att försöka i alla fall. För bryter vi honom så vore det fantastiskt. Och får vi iväg en volley till nu. Boom, säger det. Och vi har en Boris som har 200 liv. Och kan vi få en våg till? Där kommer en kula till. 124. Kom igen då mina kämpar. 75. Ni kan sänka Boris. Ni kan inte sänka Boris. Han har 41 liv. Han står här och tar det som en man. Nu börjar han blinka också. Där kommer en kula. 15-4. Och Boris faller. Och det innebär att hans hjälten där är borta. Samtidigt försöker jag pusha upp här efter bäst förmåga. Och hur går det för mina björnar? De rider runt här. De är lite nedjagade däremot av the War Riders här. Och de är ju anti-large. Så de slår liksom de här. Men samtidigt ska jag ju skjuta. Så det är positivt. Så lite katarotta där. Jag har fortfarande en poäng där. Och börjar marschera neråt här. För nu tänker jag. Ja, men nu är ett bra tillfälle att ta mitten då. Så jag kommer nu med mina trupper. Som inte är så många. Och här har jag en hel förstärkning som inte gör ett skit just nu. Ice Guards. De är med svärd tyvärr. Det hade varit bättre än de var de andra. Men det är lite. Men de kan skjuta. Och slåss med sina svärd. Händer inte ett skit just nu och jag försöker sakta men säkert ta mig neråt här. Men samtidigt ser vi att det är strid och han har fortfarande den där. Så jag har faktiskt bara en poäng. Inte bra. Och här ser vi då återigen en ny snöleopard ut och springa. Jag tänker att jag kan snika bort den här och ta den där. För att varför inte? Behöver inte slåss i onödan. Och jag försöker ta mig in här. Och jag tar mig in i rutan och den har börjat falla sakta men säkert. Och det säger bang. Och den där magin. Den missade inte. Så kan man säga. Det där kittlade väldigt, väldigt mycket. Och Katarina tänker, jag vill också med leka. Hon har fått upp 1300. Det var kul för henne. Hur har det gått för mina strälts sist? De har haft en rätt bra dag, va? 2000 i värde. 3 kills. Nu vore det bra om Katarina gjorde någonting också. Men hon springer mest bara runt här. Men jag ser sagt men säkert att jag håller på att ta över här. Jag lyckas faktiskt få mitten här. Tyvärr börjar mina armordkostar här bli lite nervösa och dra. För att de blir beskjutna. Och mina trupper är lite... De är lite överallt, men de är inte där de ska. Och jag bestämmer för att naturligtvis börja attackera de här stackars björnarna här som står. Och jag vet inte om det är ett bra beslut. Bågskytten här, de har ingen jätteskada. De bryter inte armor. Och de här björnarna har ett bra skydd. Men däremot är de beskjutna från alla möjliga håll kanter i bästa världar. Det är de faktiskt inte, för det är strid här uppe som gäller. Så mina kostars här, de skjuter sina pickastoler. Gör så mycket skada de bara kan innan de bestämmer för att dra någon annanstans. Vi går här borta och jag har min kissekatt här som är faktiskt där och jamar. Och gör det bästa för att åstadkomma någonting. Samtidigt har jag tagit 2 poäng och börjat ta ledningen här i matchen igen. Men mina trupper bestämmer sig för att skita i det här. Och problemet är ju att det här kan ju ont. Aj, aj, okej. Säger det. Nu är det kris. Fram med svärden. Ja, det där var ju också ett sätt att slåss. Vi flyger. Det här går inte jättebra, den här striden just. Och Katarina springer runt här och funderar på livet också. Så det är ett problem hon har. För hon har fått smaka på den stora klubban vid något tillfälle. Antagligen mot Boris bland annat. Samtidigt har jag fortfarande här. Även om han kommer erövra den naturligtvis med den här trupperna. För att de har alldeles för mycket skit med sig där. Och så tar vi en mikropaus. Precis här. Så kan det gå. Jajamän. Men vart var vi? Vi var i match. Jajamän. Det är striden där. Slaget i mitten var det. Här kommer sina björnar, ja, så var det. Och jag kommer med mina och säger hej, hej. Jag kan också din lilla pastej. Och jag börjar bombardera väl. Trycka till honom här i mitten för jag vill visa vem som bestämmer. Samtidigt som jag försökt snika upp den här. Men det går liksom inte så bra. Han har plockat fortfarande 10 poäng. Jag har liksom aldrig över den helt och hållet. Hans björnar naturligtvis äter ju upp snölig på dem. Den här gången så tog jag inte striden. För det var ju bra gjort av mig. Som jag gjorde förra gången och blev uppäten. Så jag skiter det. Och jag försöker istället tänka mitten. Och försöker framförallt plocka bort den här rackaren. Som är ett bekymmer. Och han tappar trupper så det står härliga till här. Men det gör jag också. Och han har liksom fått in en hel tomtarmé in i boxen här. Och jag rider ner här efter bästa förmåga. Men det är ju så här att hans anti-infanteri kavalleri här får smaka på björnsalva. Och här står mina gubbar och funderar på livet. Nice. Yay.
Så jag försöker skapa någonting här. Det går inte jättebra. Nu har jag tappat kontroll över allting också. Jag försöker på något sätt bli av med de här och till slut bli av med hans björnar. Och nu skulle jag behöva charge ner fullständigt här. Men han har parkerat sig rätt så gött här. Står och håller utan. Och jag försöker skada honom så mycket som det bara går. Istället att bombardera konstant här. Mina Ice Guards här, de kämpar på här. De gör så mycket skada de bara kan. Bombarderar konstant här. Ner mot hans trupper. Och jag försöker frysa sönder honom lite här. Kanske inte gör så mycket som han hade önskat. Jag tror att jag har min Katarina någonstans. Hon står här med sina 400 i liv. Har skapat upp 100 kills på ett värde på 1600. Så inte fyskam, inte fantastiskt. Men ändå helt okej. Okay. Om jag får säga det själv. Och kanske gjort lite annat nytt också som att varit i vägen och sånt där. Hon har ju bråkat med Boris och det gick inte bra. Nu bestämmer hon sig för att slåss. Och sen bestämmer hon sig för att, nej förresten, det är en dålig idé. Jag ska nog gå och ta mig en kopp te istället. Och jag försöker ta mig in här. Och vi ser att alla enheter här i fronten börjar bli väldigt, väldigt skadade. Men jag har ändå folk som kommer upp från som börjar skjuta. Försöker nöta igenom här och trycka bort honom. Jag ligger inte speciellt långt efter. Det ska gudarna veta, så att om jag bara lyckas ta mig in här. Nu vore det bra om de här kunde vända sig om och skjuta. De står jättebra här. Tänk om de här bara, hej, skjuta. Hallå? Hallå? Nej. Det är tills bättre där, ja. Vi går ner hit istället. Tjup. För det är här det händer. Så jag försöker trycka till från alla håll kanter. Har jag tagit mig in snöleopard någonstans? Det är osäkert. De tog vägen. Men jag får intrupper och där kommer magi. Den där ligger. Den här borde inte jag stå kvar nu. Nu är det bra till att gå. Nu går vi. Nu står vi kvar och tar skiten. Like a boss. Bra, bra där. Striden här pågår i alla fall. Jag har tagit mig in i boxen och börjar kittla lite grann nästan i hörnet här med Katarina. Hon har 400 liv så att, det är lite kämpigt här. Och här kommer då Boris tillbaka. För att Boris har blivit summonad åter igen in i striden. För det kan man tydligen göra. Och det tror jag att man kan. Men det kostar ju därefter också naturligtvis. Men Boris är tuff. Och jag har liksom inte riktigt någonting att plocka honom med just nu. Och jag försöker flytta ner mina trupper. Försöker göra så mycket skada som möjligt. Och jag kittlar lite på flaggan. Men jag kommer liksom inte riktigt upp i rätt nummer här. Och fortsätter bombardera här. Man kan säga att mina enheter, de har ju skjutit i alla fall. Det ska gudarna veta. Mer än en kula har avlossats här. Mina Streltsy nummer två här börjar skjuta på. Det är inte samma som tidigare i alla fall. Och det här är då en av mina favoritenheter i det här spelet. Rakt upp på det. Så här långt. Nu har jag spelat supermycket. Men i alla fall. För de skjuter och det ser härligt ut. Och de är lite roligt att säga Streltsy. Det är lite som att åka till Ryssland och köpa sig en maträtt. Jag vet ingen aning om vad det betyder. Eller om det ens betyder någonting. Men det låter kul. Det är bra skäl. Och Katarin. Hon kämpar på här med sina 400 liv. Lustigt nog. Jag tror inte jag har någon mana kvar heller. Överhuvudtaget. Eller Windel. Magi. Det kan inte trolla. Nu är det kämpigt där. Och jag flyttar ner för en bättre positionering här. Och det smäller på nästa belastning här. Och vi ser att de här trycket hit också bombarderar rätt in. Det här är ju en väldigt ny enhet. Och vi ser att nu börjar det bli kämpigt här. För han har inte så mycket kvar. Jag måste i princip ta alla poäng nu för att lyckas kunna besegra honom här. Samtidigt har han väldigt mycket trupper. Och allting här är väldigt skadat. Hela min frontlinje här är en stor blinkande fest. Samtidigt börjar hans gubbar också tryta. De är inte speciellt många bak heller. Jag får in lite hästar också för de är snabba. Och Katarin kommer in och säger hej, jag kan. Hon får veta att hon lever. Har 198 liv nu. 199. Nu är det bra tillfälle att dra nu. Hon vill inte mer. Undrar vad det säkert gör. Det vet inte jag. Jag tror det är så långt man kan replin. Där gick hon ner. Det var dumt. Nåväl, jag har min strid här. Jag försöker ta mig in, försöker få in lite vikt i den här stackars rutan. Men mina enheter springer mestadels och jag står här med mina enheter och försöker komma in här. Men det spelar liksom ingen roll för det är 95 och 5000. Där har vi. Och vilken kamp det blev. Det var en rolig match att spela. Jag tyckte om den hela vägen igenom faktiskt. Kislev mot Kislev, jajamensan, Katarin mot Boris Ursus. Och jag ser Boris här som var inne flera gånger, gjorde mycket nytta. Katarina var där också. Mina Streltsy som vi pratade om, de som gjorde så bra ifrån sig, ska vi se vart de tog vägen och hur de ser ut. De ser ut så där. De fick bara 17 kills, men de sköt på stora saker så det är därför naturligtvis. Den andra fick ihjäl en, men gjorde inte mycket nytta. Mina katter var sämst, tyvärr. Det var inte en enhet jag lyckades använda på ett vettigt sätt överhuvudtaget. Och likadant här på andra sidan. Så det ser ju liknande ut här. Och det var en hård kamp. Så det var faktiskt allt för den här videon. Tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Lämna en tumme upp och det vanliga, så ses vi i nästa video. Tack så jättemycket och hej då.